Jaka block, spring, spring! Bra Jakob att du täcker i mitten där. Täcker i mitten bakom. Passa nu. Härligt. Jobba nu Alexander. Jobba Alexander också. Jakob! Bra! Täck bakom Jakob. Fortsätt jobba Einar. Bra. Jag har fått en sån här jobb. Kliv in Erik! Bra Kalle! In i mitten Jakob! Erik också in i mitten! Bra Axel! Vänta, kom igen Erik! In i mitten, jobba! Jobba!